Ja. Då är vi inne i veckan som leder fram till jul. Det händer lite grann, skulle man kunna säga. Om man vill vara återhållsam eller violblyg, som vi tycker om att kalla det. Det finns en del att prata om. Och då minsann, i såna här tider, vad gör man inte? För efterfrågan, höll jag på att säga. Man viker sig för efterfrågan, helt enkelt. Det är dags för ett litet jul- och måndagsmys, helt enkelt. Och sen vi sågs senast så har det hänt lite grann sådär. Och det började väl direkt när vi la på luren ungefär. Och då var det lite stelt och tråkigt mellan Pentagon och den tillträdande Biden-administrationen. Och som vanligt så vävs det här in i varann på en massa olika sätt. Och vi kommer att få se en dramatik som vi inte har sett. En större, inte ens förra veckan alltså. Och som vanligt, det här går bra. Det går hur bra som helst. Ni är suveräna. Ni är bäst på planeten i det här avseendet. Ni förstår hur kärnan ser ut i den här strukturen. Det gör inte så många andra, tyvärr. Men de kommer att bli varse och de kommer att upptäcka det med tiden. Ni har den fördelen att ni har sett det här någonstans runt om er. Hela er uppväxt, hela era liv. Och vi står just nu inför en stor brytpunkt i det svenska samhället. Ni ska ha tack för att ni är så bra som ni är, naturligtvis. Att ni hjälper till att sprida den här informationen. Att ni prenumererar på YouTube-kanalen och ber era vänner göra detsamma. Att ni stödjer oss på Swish och Patreon. Det betyder otroligt mycket för att hålla igång den här numera ganska stora apparaten. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se naturligtvis. Vi kan i alla fall konstatera så mycket att det vi säger på de här mysen tenderar att färga av sig rätt ordentligt på analysen på en hel rad olika håll. Och det är naturligtvis bra, och det betyder att ni gör någonting som är helt rätt. Spridningen står ni för, och ni klarar av att göra egna analyser nu också och utveckla det vi uttrycker. Och det är väldigt bra, kan man säga, just nu. Det här spektaklet när vi avslutade förra myset som hände, det var att Pentagon alltså inte tyckte att den tillträdande inkommande demokratiska administrationen skulle ha så mycket kontakt med Pentagon. Det finns olika aspekter på den händelsen, och man kan väl säga så här att svårigheten just nu för Trump-administrationen, det är ju att med säkerhet veta hur djup infiltrationen är. Och där kan man väl lägga till då att sett ur perspektivet att man faktiskt har tagit upp det här med att George Soros finansierar valkampanjer för domare och åklagare på olika rättsliga nivåer. Så ja, då kan man nästan misstänka att det är så illa att det kanske till slut blir, eller till slut båtar föga, att försöka driva det här rättsligt. Men det är naturligtvis det som man måste pröva att göra först innan man gör någonting annat. Och det är naturligtvis, det flaggas för olika scenarier, eller scenarier, och det återstår att se vad det här blir för någonting. Det är ju ingen diskussion om att den kinesiska djupa staten har lyckats infiltrera det amerikanska politiska etablissemanget. Och den kinesiska djupa staten är ju alltså inte den del som främst verkar för den kinesiska befolkningens bästa.
Och naturligtvis så finns det ju många som, ja, de dömer av det här vad kineserna gör och inte gör. Men det ska man ha klart för sig, att de säger faktiskt det här med att den senaste tidens svårigheter beror på. Det är så alltså. Och kollar man kopplingarna bakåt i de här frågorna, så kommer man naturligtvis förr eller senare fatta att det är två entiteter åtminstone som det här handlar om i Kina. Och det i sin tur gör ju att det här spelet egentligen får ett annorlunda utseende än vad så att säga själva optiken ger vid handen från början. Det ser ut som någonting först, men tänker man efter, nej, då är det inte så. Det kan inte vara så helt enkelt. Det är helt omöjligt. Det är ju kontraproduktivt beteende de håller på med i så fall. Det finns liksom inget annat. Och det här har naturligtvis tagit en ordentlig fart med den här historien med Pentagon. För det är ju så att säga rätt så allvarligt, kan man väl säga då, att försvarsdepartementet vägrar samarbeta med en tillträdande administration. Men det i sin tur, ja, beror ju på att det är en helt otrolig korruption alltså. Och ur perspektivet då att det här är ju, USA är inte kärnan i de här, så att säga, den ekonomiska nyttan av alla de här jävla militärkupperna över hela globen, hela jorden då, under förra århundradet och så vidare. De ekonomiska nyttotagarna av det här, och vem som egentligen har så att säga etablerat sig maktstrukturellt som en konsekvens av det här, det är helt uppenbart. Och nyttotagare av det där, det är inte heller den amerikanska befolkningen. Det är inte heller ens några amerikanska företagare faktiskt, noga räknat. Men som sagt, det här går inte att komma åt på så vis att man angriper en del separat bara. Kina har inte en möjlighet att hantera den djupa staten i Kina om inte den djupa staten i USA är hanterad på ett tillräckligt sätt för att förhindra att de intervenerar i Kina. Så enkelt är det. Detsamma gäller Ryssland. De här har hållit på länge och de sitter djupt, och det är vad det är. Och om det inte fungerar med rättsväsendet i det här, för att det så att säga föreligger teknisk bevisning nu för att det har förekommit valfusk, det är odiskutabelt. Och precis som vi har gått igenom tidigare, att då John Ratcliffe försäger sig då och säger en sån sak som att det finns klara belägg för att det är utländsk valpåverkan. Det är inget slump att han säger just bara de orden ens. Nu måste folk förstå liksom att här vägs det ord på guldvåg, bokstäver på guldvåg. Det finns inga mellanslag och kommateringar och interpunktioner som sitter fel i de här sammanhangen. Det här är människor som är skickliga på att, alltså, har ett kvalificerat språkbruk, helt enkelt. Som begriper sig på att ord styr tankar. Det går inte att vara intellektuellt lat om man ska följa med i de här sammanhangen. Man måste läsa det kontextuella också för att försöka förstå varje företeelse och händelse i sitt större sammanhang. Vidga perspektiven. Ta bort stupröret alltså. Vidga vyerna helt enkelt. Och det här gör ni jävligt bra. Det är helt säkert. Och det är naturligtvis tråkigt att konstatera då att många är då lite uppgivna i de här sammanhangen och tycker då att det går mot, det händer ingenting och så vidare. Men det beror ju på att djupet på den här korruptionen hela tiden visar sig vara större än vad man har trott. Alltså det har hela tiden visat sig vara mer än. Och ja, det går ju liksom end of the line, så då är det ju vad det är liksom. Då måste man ta till militärdomstolar om det är så.
Och det är dessutom så att de här jurisdiktionerna när det gäller det här med valet, de är ju lite så att de inte skulle få igenom de här första, det var ju ganska givet egentligen, eftersom det så att säga var oidentifierade entiteter i juridisk mening då alltså. Det var ett gäng stater som stämde några andra stater för någonting. Men riktigt så är det, det måste nog stämmas mot val, eller det måste stämmas mot, alltså säga, för brott mot vallagar och sådär. Det måste finnas fastställda vem är käranden och vem är svaranden i processen. Det måste vara så, och det gäller alltså i synnerhet i det amerikanska rättssystemet. Det får inte vara sådana sladdriga glidningar som folk i allmänhet tror fungerar. Det går inte. Och då så sagt när Michael Flynn föreslår då det här med undantagslagar, militärlagar, för att göra om valet under militär övervakning eller överinseende då, då är ju det rätt så dramatiskt. Det måste man säga. Det händer ju inte så där skitofta. Har ju inte varit så där. Jag minns inte riktigt förra gången här, men nej, men det är ju ungefär på den nivån. Och varför svenska medier är på, det är för att det här kommer betyda en hel massa saker här. Det är också helt givet. Och här är naturligtvis tonläget då lite lättfallsättartat på Hultqvist och grabbarna. Det snackas om att det är invasion som står för dörren. Brutal. Dessutom. Alltså en brutal militär intervention på vårt territorium. Ja, det kan man ju kanske tänka sig om det är det som krävs. Men det är knappast så att det här handlar om någon form av invasionsföretag i någon traditionell mening som vi tidigare har så att säga varit bekanta med. När det kommer mellan skål och vägg eller i verkligheten. Däremot finns det väl en ganska god anledning till att tro att det amerikanska justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson. Ja, för drygt 13 månader sedan då. Av en anledning. Och den kontrollen i sin tur var ett led som följde på den exekutivorder som skrevs 364 dagar tidigare, eller som lanserades då 364 dagar tidigare av Donald Trump. Och han hade dessutom skrivit en exekutivorder redan i maj 2017. Med avseende på att han tillträdde då den 20 januari 2017. Så kan man väl säga att det där tycks ha varit legat honom varmt om hjärtat. Han var till och med lite angelägen skulle man nästan kunna påstå. Men den här planeringen har naturligtvis varit lång. Och det finns väl egentligen ingen anledning att misstro att de så att säga planerande krafterna, de planerande strategiska krafterna här inte har så att säga vägt det här i någon form av bedömande mall där man har så att säga sett eller rankat olika alternativ eller omfall då för vad är för farligast på kort och lång sikt och så vidare. Så här, hur ska vi uppnå det här med minsta möjliga friktion? Och allt det här handlar som vanligt, precis som jag sagt då, det handlar om opinionsbildningen. Det handlar om opinionen. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Och har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Det är viktigt att komma ihåg i det här nu. Hela tiden. Och någonstans kan man väl tycka att Sverige borde ta reson. Men det går sakta. Det sitter djupt. Men man ska ha klart för sig att de ägardirektivstyrda medierna, de är faktiskt vad de är. Och det är precis som Nigel Farage säger i det fallet. Vi har västvärldens hårdast kontrollerade medier. Och det kan också vara en fördel i det här läget.
för att man ska förstå vad de gör för någonting och varför. Det är inte så att de har en jävla massa lättnader i ägardirektiven. Nu får ni börja skriva vad ni vill. Nej, så är det inte. Och en sån som Marcus Oskarsson, han är naturligtvis extra, så att säga, televinkenartad i det här läget. Och alla kan se hur det ser jättekonstigt ut nu. Men det är också då, när vi ser att det här börjar lätta, de är tvungna att, så att säga, släppa positioner. Då är det så att säga sanktionerat från högre ort. Och det är ett viktigt tecken i det här. Och återigen, det här handlar inte alls om Donald Trump vinner det här presidentvalet eller inte. Det är ingen fråga egentligen. Frågan är bara hur mycket lyckas man att tvätta bort den djupa staten i och med det händelseförlopp som vi befinner oss i. Mitt i, alltså. Just nu. I verkligheten. Det är bara det som är frågan. Namnet på figuren. Eller apparansen, eller vad man vill. Det spelar en mindre roll. Det här handlar om det allmänna medvetandet. Man pratar nu i, så att säga, lite underrättelsetjänstsammanhang då i andra länder om att det är viktigt att andra länder faktiskt fortsätter att göra vad de gör. Och just i det fallet så är det faktiskt just vad vi gör. För det finns ingen möjlighet att de här människorna i andra länder har en aning om hur strukturerna ser ut bakom när det gäller, ja, förrädiska ryska generaler och Reinhard Gehlen som chef för nazisternas underrättelsetjänst och som sen blev västtysk underrättelsetjänstchef och hur, ja, Helmut Ternberg och de här, hur de sitter ihop i de här klusterna och hur det här har verkat och Hambro-gänget och så vidare. Det är för svårt, alltså. Det är ju liksom en sån här i princip svensk angelägenhet och det kan man inte kräva av resten av världen att de har sin historia att titta på. Och därför måste vi göra vår del. Det är därför det är så viktigt. Och som sagt, det är återigen att rösta på något av partierna som befinner sig i den svenska riksdagen. Det börjar till och med en svensk förstå nu att det verkar till och med lite meningslöst. Symboliken är naturligtvis viktig i de här sammanhangen. Och där kan man ju tycka då att vi kör ju några sådana här passningar bakåt, kan vi säga ibland. För att dra oss till minnes då. Nu, ja, för 2 år sedan eller några år sedan då sa de faktiskt så här. Och sen då få folk, alltså väcka eftertanken. Ja, just det. Så var det, lite aha-upplevelse i det där. Lite Epifanes ögonblick helt enkelt. Och då menar man inte båtlacken, alltså, även om den är genomskinlig, så att säga. Det man kan tänka sig när Vladimir Putin ger den här bollen och säger att nu är bollen i er hörna, gör han vid fotbolls-VM i Sochi 2018. Och det finns massa sådana här ögonblick. Och det finns alltså, precis som vi sa nu från början, att det finns ingen möjlighet att hantera den här globala hegemonin som ett enskilt land. Alltså USA behöver hjälp av Ryssland och Kina nu för att spela ut den djupa staten i USA. Sen när det är klart, då kommer turen över till Kina och Ryssland. Och de lär komma, så att säga, ganska tätt in på varandra. Ryssland har väl den fördelen att de har, så att säga, rätt så stora underrättelsetjänstarkiv att ösa ur. Och det kommer vi tillbaka till, vad egentligen det här innebär för någonting. Och om man kan sin historia så kan man ju säga så här, att det är ingen skillnad mot när det gäller det amerikanska läget nu eller utvecklingssituationen. För där kan man ju säga så här då, att med då de senaste historierna här nu som visar då att
Uranium One sitter ju faktiskt ihop med Russia Collusion-historien då. Och det är en ren konstruktion då för att ta bort fokus från det här med Uranium One och Hillary Clintons e-mail som Seth Rich hade en viss insyn i också naturligtvis. Och han visste ju framförallt då att man använde Dominion-maskiner för att se till att Clinton fick bort Bernie Sanders. Och det är ju samma maskiner och samma system som används vid det här valet. Och det måste naturligtvis klarläggas, för det finns inga demokrater som accepterar att det går till på det. Och det finns ju naturligtvis massa sådana också, eller ett antal sådana. Men i huvudsak är det som så att folk tycker inte att det här med valfusk är okej. Där går liksom en, så att säga, ja, moralisk Rubicon alltså. En flod helst inte passera, för då blir det ju samma sak som att säga, men om vi godkänner valfusk, då kommer vi aldrig kunna påverka någonting via valen. Då är vi ju helt utlämnade de krafterna som har makten. Och det är liksom, första tanken kan ju vara då att man tycker det är bra, men sen så tänker man efter lite, så kommer man på då att nej, fan heller, det där är inget bra alltså. Det är riktigt dåligt helt enkelt. Och det finns liksom ingen garanti, eller jo, det finns en enda garanti för det. Det är att makten kommer att växa och det kommer ske på egen bekostnad så att säga för individen. Om man stöder såna här jävla fasoner. Och det är liksom, ja, är ju ingen höjdare direkt då. Det kan man väl konstatera, det kommer alla kunna räkna ut. Här vidare då så har vi, ja så att säga, det här med Assange då, och det här sitter ju då jättehårt ihop nu, och det innebär att det här blir ju mycket större. Och sen kommer det då fram då hur mycket då vi, jag vet inte om vi tog upp det förra gången med Eric Swalwell, som vi tycker är en riktig gris alltså. Och det visar sig då naturligtvis att han har vimsat runt med kinesiskorna där då. Och nu har det varit förhör då eller så där briefing i fredags med en representant för Republikanerna och en för Demokraterna, alltså de ledarna i respektive parti i kongressen då. Och då har man då redovisat vad som har förevarit gällande herr Swalwell, och det har ju inte varit något jättebra uppenbarligen. Och det här ligger nu på Nancy Pelosi om hon ska ta bort Swalwell. Men det är också naturligtvis ett dilemma, eftersom Eric Swalwell är inte på något sätt ensam i det demokratiska partiet om att ha, så att säga, frottera sig med kineser och kinesisk ekonomi för att gynna sig själv. Det kan man ju inte påstå. Det finns ju hur många som helst, alltså kommer det här nu fram. Och därtill finns det också ett antal republikaner som har gjort detsamma. Ja, ni förstår dilemmat här. Det går liksom inte bara att släpa in det här inför tinget, det heter väl inte det i USA, men ja, i någon form av rättegång när man inte riktigt har koll på vad egentligen är det för någonting som sitter på bänken här. Så, den dömande delen då, de här domarna och rådmännen och nämndemännen och sådär. Vad är det för några människor egentligen? Och det här har ju alltså George Soros och det här gänget har ju hållit på bra länge med att betala kampanjer och ge kampanjstöd till den här typen av människor som ska bära vatten för deras intressen. Det kan man väl tycka är lite sådär tråkigt, men Donald Trump spelar ju spelet så att han måste ju hålla med att Biden har, så att säga, just nu övertag då. Och han flaggar för benådningarna, som de som säger är traditionsenliga hos en avgående president. Och det kan man ju tycka då att, ja, nu vore väl läge och så att säga, ja, vad sägs om Edward Snowden och Julian Assange till exempel och så här. Och, men det är också svårt att säga nu, därför att det är som sagt, det bara växer ju det här. Det kanske är så att det finns en skock med domare och andra inspelade för att ha gjort det ena och det andra. Men hur ska man få liksom håll på allt det där?
Det gäller ju så att säga att sätta in den här opinionsbildningsinsatsen i det ögonblick då man får störst verkningsgrad. Och då kan man väl tänka sig så här att om du nu får 10 man idag, när du kanske får 2500 imorgon, så är det ju liksom, vi vet ju inte riktigt hur, så att säga, informationsläget ser ut i respektive sammanhang för alla de här människorna. Det enda vi vet är att det är en jävla skock med människor. Och jag menar, ska man se till Sverige, så då är det ju ett skämt. Rakt av. Vi har ju ingenting annat än djupstat här. Det är ju det det är, liksom rakt av. Stockholms byråkrati då. Och det här, för att knyta tillbaka lite till det här ser man då att det har ju aldrig någon pratat om Axel Oxenstierna och införandet av, så att säga, Stockholmsbyråkratin. Det blir ju bara engelsmän och sånt som pratar om det här. Att de här jävla Stockholmsbyråkraterna, de har minsann förstört, ja, tillvaron för många människor under lång tid. Det är ju så liksom. Och ja, men inte här av någon anledning så tas det upp, utan ja, det är som det är helt enkelt. Men det börjar ju lätta nu, och just det här när det börjar lätta, det är ju ett tecken då. Och speciellt om det gör det på ett par täter samtidigt, och det gör det. Så det lättar nu. De är på reträtt helt enkelt, opinionsbildningsmässigt. De kommer in, det spelar ingen roll hur Marcus Oskarsson skriker, han får ju oändligt med kommentarer. Det räcker att, ja, om jag klistrar upp en bild på Facebook, Marcus Oskarsson, så blir det 500 reaktioner på den. Det är många människor nu som är på bollen och som ser att det här är skit. Det är helt säkert. Och det kan de inte hantera på det sätt som de har gjort tidigare. Nu måste man ta till ett annat sätt. Och det spelar ingen roll hur mycket, ja, coronaredovisningar de håller på med. Och ja, Statistiska centralbyrån har ju faktiskt redovisat siffror på det här. Och de i sin tur är ju, vad ska man säga, de är ju otvetydiga. Det dör inga fler, det dör färre. Punkt slut. Det är bara så. Och ändå så står man och skriker här om att det är ett monumentalt misslyckande och vi måste införa drakoniska åtgärder. Det tror fan det. Och varför det är som jag har sagt hela tiden. Den här pandemin eller covidiotin, den måste skyla över att systemet är tvärruttet rakt igenom, och det har det varit från dag ett alltså. Man har vetat att det här ska komma, man har försökt hitta på anledningar hela tiden och till förklaringar då, varför har det blivit som det har blivit, och inget av det har varit sant någonsin, någon enda gång i det här. Och man kan väl säga så här, det finns en och annan ekonom som kommer sitta dåligt till snart. Precis som det kommer finnas en och annan kreditjurist som påstår sig inte känna till vad skuldmättnad är för någonting. Som i princip säger rakt ut att nej, men man kan ha hur hög icke-produktiv belastning som helst på en ekonomi. Intressant. Det låter inte riktigt rimligt kanske. Men säger du det så tror vi på dig. Alltså inte. Men för att så här, beskriva det här lite ytterligare, så ser vi då att Mike Pence, han tänker sticka på en liten utlandsresa. Det gör han några timmar efter Joe Biden har blivit deklarerad som president. Alltså han är ju inte president först den 20:e alltså, så det finns tid fram till dess också. Så det, och nu är det ju liksom, jag skulle säga att varje minut är rätt så viktig just nu, och det kan jag tänka mig många som inte sover supermycket i de här sammanhangen nu, som sitter mitt i det så att säga. De sitter i, så att säga, stridsledningscentralen motsvarande då den politiska SLC:n då. Och när han ska ut och resa då, som han tänker göra så här direkt efter, så är det ju inte för att säga hej då han reser. Nej, det är det inte. Det är för att han
ska förbereda någonting. Vad det nu månde vara. Men man kan väl säga så här att det är inte sannolikt att det är någonting som ska destabilisera någonting i alla fall. Det är nog snarare så att det är för att det inte ska kunna destabiliseras som han reser nu. Faktiskt. Det ska man nog ta med sig i det här. Och ja, de här opinionsbildningshistorikerna som Dick Harrison och Herman Lindqvist och de här kan ju i ljuset av verkligheten eller idag då konstateras ha gjort vad man har gjort, och man har väl gjort det av en anledning, kan man säga. Så. Och det har väl inte så att säga gett något starkt intryck av att vilja verka för stora förändringar av det rådande systemet. Så har vi uttryckt oss lite hovsamt igen. Det är uppenbart att det har varit systemkrameri på hög nivå. Och det är skarpt läge nu naturligtvis. Det är ett antal olika options eller vägar som går att gå i det här. Men till syvende och sist så då finns det bara en kvar. Och går det innan så är det naturligtvis bra, precis som jag sagt. Det är mycket önskvärt att det går den vägen, men det går ju liksom inte, hjälper ju inte. Jag menar, vi kan titta på kvickrättegångar, vi kan titta på Estonia-historier, vi kan titta på palmutredningar och så vidare och så vidare och så vidare. I all oändlighet. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Det är dags för oberoende utredningar, säger de ju jämt. Och vi emotser den oberoende utredningen. Och det man behöver ställa som fråga nu egentligen är ju bara, vem har sagt vad? Och varför? Det är ju jättecentralt nu. Vem har sagt vad och varför? Och det här andra sen, det är ju liksom mindre, alltså antingen har det ju, finns det teknisk bevisning, så spelar det ju egentligen inte roll vad de rättsliga utfallen visar hit eller dit, för jag menar korrumperade rättegångar, ja, tyvärr är det inte bara i Sverige då, om man ska säga så istället. Det är vad det är. Men om vi ska få någon rätsida på det här måste det börja någonstans, och då finns det ju så att säga en god anledning att hoppas på att de amerikanska strategerna bakom Donald Trump faktiskt har gjort en tillräcklig planering för att kunna bedöma det här. Ordentligt alltså. Det finns en bedömande mall som så att säga har tillräckligt både djup och vidd. Det är en bra grej att ta med sig faktiskt. Och som sagt, vem har sagt vad och varför, eller uttryckt vad eller anfört vad och varför? Och då kan vi ju konstatera att det är ju rätt många som vi märker, som har sagt det de har sagt och uttryckt vad de har uttryckt. Och anledningen må vara att de är, så att säga, ja, lite klent bestyckade, intellektuellt kanske, eller så har de så att säga lite klen, eller ja, moralisk bestyckning kan vi väl säga då, för att vara återigen lite återhållsamma och sådär. Och samtidigt som det här uppenbarar sig då, så kommer det ju spelas ut i andra änden på de här perspektiven, så kommer det ju fram då, som vi har sagt återkommande i det här, att ja, utlandsunderrättelsetjänsterna, det vill säga MI6 för Englands vidkommande och CIA för USAs vidkommande, har ju naturligtvis hållit på med rena kolonialväldesfasonerna hela tiden. Så. Och var då så att säga CIA har sin grund i det här, och hur det i sin tur sitter ihop med det brittiska underrättelsetjänstkollektivet, och hur det i sin tur, de här båda sitter ihop med Sverige, det är ju det vi går igenom på den här föreläsningen. Hur det här har etablerats i modern tappning. Och det är väl inte liksom jättemycket mer ord om i den saken. Sen ska det, som jag sagt tidigare, det här kan ju alltså broderas ut till, ja, hur mycket som helst. Det är alltså, det är med Gandhi och det är med staten Israel, och det är, alltså, rullar på. Det går att göra hur stort som man kommer runt till det här jordklotet alltså. Det är ingen slump att de här
krafterna eller makten då finns på så många platser. Det har hållits på helt enkelt, och det är närmast häpnadsväckande, som ni själva vet. Vi kör ju med det, vad i helvete är svensk jävel någonstans alltså. För det är ju det handlar om hela tiden. Och att då MI6 då, Sally Hedan gånger James Bonds hemmaorganisation där. Ja, det finns väl en anledning till att det kommer upp. De är möjligen beroende av telekominfrastruktur de också, vad vet jag. Det kan ju vara så, vem vet helt enkelt. Det kommer bli jättelatcho med de här Seth Rich-historien. Då är det naturligtvis jättetråkigt att vara svensk, för om man säger så här att Julian Assange och Sverige, det, och då ska jag säga, rättssystemets hantering av frågan Julian Assange är ju, försiktigt uttryckt, lite speciell. Mm. Och det var väl inte så många jurister som skrek lungorna ur sig för att komma till rätta med det, så vitt det är känt, av någon anledning. Men det kommer nu alldeles säkert. Vad som också kommer är att Nordea stänger i Ryssland, och jag tror de flesta nu har hört talas om penningtvätt. Och det kan ju vara så att någon har lyssnat som har haft tillgång till eller kontroll över Ericsson, NSA till exempel då, och NSA har en så att säga bra mycket större lojalitet till Donald Trump än vad så att säga det tidigare NSA skulle ha haft. Det har naturligtvis varit rätt mycket schamponering av de frisyrerna. Sådär. Och det i sin tur innebär väl att det har väl lyssnats och samlats in data så mycket det bara går. Och att det här så att säga, beslaget eller så att säga, kontrollen av Ericsson skedde då den 10 november 2019 innebär ju inte med någon större nödvändighet att det inte var en bra stund tidigare. Att det kom ett alldeles charmant erbjudande. Helt omåståndligt alltså. Det kan vi väl nästan utgå ifrån att det har gjort. Helt enkelt. Det är nog inte mycket att be för. Faktiskt. Det måste ligga på den bogen. Det finns ingen anledning att torgföra en massa saker innan man har så att säga säkrat den möjliga nyttan i de sammanhangen. Och Lynn Wood och Sidney Powell tycker att man ska ta och ta hand om de här röstningsmaskinerna och gå igenom dem. Och det i sin tur är någonting som rådgivare till Donald Trump säger nej till. Och det är återigen det här att förrädare, så att säga, så de mindre skickliga förrädarna, de har ju en tendens, eller de avslöjar sig tidigare helt enkelt. Men de som så att säga är mest farliga, det är ju de som är närmast givetvis, och de avslöjar sig sist. Så är det. Så det är nu den verkliga skiten kommer upp till ytan. Vi är framme vid det skedet nu. Nu kommer, ja, vad heter han då i Bröderna Lejonhjärta? Orvar? Nej, det hette han inte. Det var hjälten det, va? Utan den andra då. Jussi hette han. De avslöjar sig på slutet eller senare in i förloppen. Så är det. Och så har det alltid varit. Och så kommer det nog att förbli också så länge människan inte är fullkomlig. Men man måste så att säga ha målsättningen klar för sig. Att människan inte är fullkomlig, det får vi nog leva med. Så får vi göra så gott vi kan för att göra det bättre. Men då måste vi så att säga förstå vilket håll vi ska sträva åt för att det ska bli bättre. Och vi ska ha ett samhälle. Det här är naturligtvis någonting som i coronatider är otroligt svårt. Alla blir ännu mer själviska och tänker ännu mer på sig själva. Det är så att egots plats i självet har en ganska dominant roll
just nu i det här landet. Och det var ju rätt illa redan innan dess. Och precis som vi sa i förra klippet, det här att den här överhetsskräcken, den är tyvärr bara en sak, och det är en riktig projicering av den individens girighet. Det är vad det är, faktiskt. Tråkig historia för dem som... Men så är det också, naturligtvis. En annan lite kul grej med situationen i USA, det är ju sammansättningen som Joe Biden tar till på den tillträdande administrationen. Man skulle ju kunna säga så här, det har väl aldrig någonsin i vart fall i amerikansk historia, kanske inte något annat lands heller, funnits en sån uppsättning av presumtiva brottslingar i de här sammanhangen. Och alltså, som vi har sagt tidigare, alltså att då ha hållit med eller till och med förstärkt intrycket och alltså, så här, medverka till det här valet som så undergräver hela den demokratiska processen i USA. Det är ju ingenting som hamnar liksom i som ett civilmål med penningböter. Det är ju inte så. Det är som vi sa tidigare, så man har alltså kapat bort den snälla delen av straffskalan i den delen. De här brotten är alltså någonting som renderar i påföljder som är svåra, tunga, hårda. Så. Och som sagt, vi får se hur långt det behöver gå, men jag tror inte att Donald Trump tänker ge upp i det här, för det har han ingen anledning att göra. Whatsoever. Och dessutom så är det så att John Ratcliffe och Durham har de utredningar de har igång i det här. Och det finns naturligtvis ingen anledning att tro att Donald Trump inte har tillgång till information som de här individerna håller på med i sina utredningar. Det kan inte vara så. Det gäller ändå den amerikanska konstitutionen i det här fallet. Alltså, det finns liksom inget annat som står ovanpå det då. Det är ju liksom, han måste vara informerad här i det här läget. Är han inte det, ja, då är han ju helt ute och cyklar också. Vilket det verkar otroligt svårt att se att han skulle vara. Det kommer här närmsta dygnen att bli mera klart vad som gäller i de här delarna. Och det blir ju bara värre naturligtvis att Hunter Bidens kollegor i olika sammanhang, de här sitter ihop då i det här kinesiska energibolaget som i sin tur har haft fingrarna på Rosatom som köpte uran av Hillary Clinton. Och här finns beskrivet i de här Hillarys mail då. Och de här mailen kommer innehålla även Sidney Blumenthal och vapenhandeln i Benghazi. Det är vi helt säkra på med avseende på hur noga Craig Audi var i senatsförhör med Hillary Clinton och hur mycket han upprätthöll sig vid den här frågan. Det kommer att finnas en rad olika grejer. Sverige har naturligtvis ingenting med Clinton och Clinton Foundation att göra whatsoever, inte postkodlotteriet heller, eller familjen Lundin eller Wallenberg eller Investor eller Ericsson eller någon annan i de här sammanhangen. Det är precis som vanligt. Det kommer ingen kunna missa. Och det är samma lilla gäng. Återigen, men de känner inte varann och så vidare. Utländska investeringar i Kina ska extra granskas som av en händelse. Och det här kommer då för ett år sedan, ungefär samtidigt som Ericsson kommer in under det amerikanska justitiedepartementets kontroll. Det tycks inte bekymra Kina nämnvärt att amerikanerna kan be Ericsson att göra så här eller så där eller på något annat sätt. Och det accepterar tydligen stilla Kina i det här läget. Det ska man fundera på. Och det gör tydligen Ryssland också.
då finns det ju kanske två möjligheter. Antingen aströga i huvudet eller också samverkar de i det här. Det är så det ligger till. Och ser man sen till hur det här, ja, så att säga, fungerar i övrigt, man kan tänka sig att Open Society och Black Lives Matter och Antifa, de här är ju så att säga, rent finansieringsmässigt ganska uppenbara, och det finns ju, ja, dokumenterat, så det behöver man inte heller vara så särskilt osäker på. Och deras framtid är väl vad den är då ungefär. Och så kopplingarna från det här in till Investor och så vidare, de är bara vad de är. Och det här är ju liksom samma mönster som går igen över hela förra århundradet i princip. Det är ju ingen skillnad, det är samma modus operandi precis hela tiden. Det här har hållit på i 100 år sedan Donald Trump en gång. Jaha, vad kan han ha menat liksom? Ja, det kan man undra. Och de här extra kontrollerna för att säkerställa att de här affärerna inte hotar Kinas säkerhet. Ja, det verkar ju lite sådär tveksamt ur perspektivet av att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det verkar peka åt ett bestämt håll. Det är bara så. Men nu är det ju det här så många perspektiv, så det blir liksom en cirkel och en boll. Så det, nu konvergerar allting mot någon form av nodpunkt i det här. Och det är ju som det är nu naturligtvis. Det är dramatiskt och det är omvälvande. Många kommer att bli väldigt tomma inuti när deras känslogrundande värderingar visar sig bygga på, ja, illusioner, vanföreställningar, självbedrägeri och så vidare. Bedrägerier av andra. Några är snälla och blir lurade bara, och andra spelar med för att tjäna på det själva. Kort sagt. Och Mike Pompeo, han säger ju som bekant att det kommer bli en smidig övergång det här till en ny period för Donald Trump. Och man kan säga vad man vill om Mike Pompeo, men dum i huvudet är i alla fall inte en av de saker man ska dra till med. Det är helt säkert. Och när Vladimir Putin gratulerar Joe Biden till vinsten, då tar det inte många minuter så är Mike Pompeo på bollen och säger att det är ryssarna som ligger bakom hackningen. Ja. Av det här SolarWind-företaget då. Och ja, det är väl liksom inte ryssarna som ligger bakom det här. Och att man så att säga har använt de här gamla beteckningarna då, Fassibär och vad de hette, det är lite speciellt, det får man säga. Speciellt när den här Russia-gate-historien är en konstruktion för att täcka för Hillarys e-mail-servrar, för att hon inte ska torska i det här. Det är ju lite speciellt, för då hade ju hela Uranium One-affären kommit upp i dagen. Det är lite speciellt. Och klumpigt eller vad, jag vet inte. Det är nästan så dumt som man inte tror att det är sant när de använder det här namnet igen. Och uppenbarligen så är det väl så att det är någon som har varit in och hämtat någonting i det här i något sammanhang. Och vi är ju rätt så säkra på att det är då så att säga det här systemkommunikationen mellan till exempel servrarna i Tyskland, i Frankfurt då, och Dominion-maskiner i USA under presidentvalet. Det är en teknisk kedja som jag tror är ganska bra att ha för Donald Trump. Och den kommer ju i princip så att säga ge passerkort för vilka åtgärder han än vidtar. Har han då den tekniska bevisning, och dum vore han ju annars om man inte har det. Faktiskt. Och som sagt, Biden-teamen är sådär måttligt imponerande över Pentagons agerande, och
Och Pentagon svängde lite häromdagen då och sa att ja, men det var ju en överenskommen paus i kommunikationen ändå alltså. Och det innebär ju att man tänker inte spela det på, man tänkte i alla fall inte spela det kortet så tidigt, utan spelar man det kortet så måste man ju välja som sagt den tidpunkt om man bedömer att den här insatsen får den högsta verkningsgraden, och det är naturligtvis ett rätt givet datum då, eller två rätt givna ja, dagar då. Det är liksom, ja, i vårt fall då juldagen och annan dag jul, eftersom de firar julafton så att säga en dag senare i USA. Och det är naturligtvis tidpunkten för George Washingtons passage över någon flod där i Delaware, känt konstverk då. Det kan man väl tänka sig, man gjorde, har gjort någon sån tavla med Trump då istället. Och det ligger väl lite, som man säger, i farans riktning för att det är ja, där någonstans det hamnar. Och då naturligtvis blir det ju konsekvenser här hemma. Då måste de ju så att säga reagera på den delen. Men samtidigt är det återigen så här. Var inte rädda nu. Det finns ingenting att vara. Det är ett gäng jävla byfånare. Gäng töntar. Ingenting annat. Det är liksom... Jag menar, tänk tillbaka när ni gick i skolan. Vilka är det egentligen som sitter och bestämmer allt det här nu? Vad är det för typer i de sammanhangen? Men alltså personligheten på dem. Vad kan de... När de agerar, vad är det för underliggande motiv liksom? Vad upplever de att de aldrig fick, aldrig gjorde, aldrig kunde och så vidare? Det här är ju liksom konsekvensen av det vi står i nu. Vi har ju liksom haft ett gäng... Ja, helt enkelt. Det är illa, och det är mycket illa i Sverige på det viset, det är helt säkert. Och det här med nedstängningarna börjar komma fram då, att nedstängningar är ett gigantiskt experiment i Svenska Dagbladet. Och det kan man ju tycka är... Ja. Jaha. Och sen förklarar man då den så att säga ekonomiska grunden till det här lite grann då. Och ja, som sagt, för de som förstår att det är då att det är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder och så vidare, systemet är skuldmättat nu, så det är ju inte så mycket att snacka om längre i det här. Och nu är man ju nästan inne på hela berättelsen i de här frågorna också. Det, man kan väl ja, någonstans säga då att när så att säga, kreditexpansionen kan den bli hur stor som helst. Och, jo, men det är inte så att de här människorna som säger de här sakerna inte fattar vad det här är för någonting. Det är klart de gör det. Alltså. De tar ner flaggan men tar inte ner mer än vad de måste i alla fall. Men de tar ner den i alla fall och försöker bromsa så att säga vad som komma skall då. Och Nancy Pelosi har vaccinerat sig. Det gäller ju att få folk att vaccinera sig nu, allt vad det går. Brasiliens president, han är inte riktigt lika imponerad, helt enkelt. Och ja, som sagt, eftersom sjukdomen som sådan virologiskt sett inte tycks skapa någon större dödlighet än i vanliga fall då, om vi säger som så. Så känns det väl lite onödigt att stoppa i sig någonting från enskilda vinstmaximeringsintressen som är intimt kopplade till den djupa staten. Det verkar ju faktiskt riktigt dumt bara. Det kan inte innebära något bra. Det är helt omöjligt. Och i bästa fall så är det alltså placebo-preparat det här handlar om. Men ja, det är nog svårt att, så att säga, vi lägger helst inga sådana här i bästa fall. Alltså, men redan nu verkar ju biverkningarna så att säga ha tagit en stor del av fokus i vaccinfrågan. Det är naturligtvis jätteskönt om man... kan få hem det här på ett så stillsamt sätt som möjligt. Men man får ändå tänka på att om man har då sådär, jag menar, så många av de här människorna har hållit på. Ja, alltså de ger sig ju inte i bråraske, de vet ju vad de har gjort liksom. Och man kan ju säga så här, det har ju hänt fler än en gång att jag i telefonsamtal har sagt liksom, fan, kan de inte bara lägga ner liksom? Alltså, men det är ju det att det finns ju någonstans en aspekt på det här att ja, men jag vet ju inte exakt hur mycket skit de har blandat in sig i, och ju mer skit de har blandat in sig själva i det här,
Ja, desto senare kommer de att ge sig också, helt enkelt. Vi vet ju aldrig riktigt. Vi kan ju aldrig veta allt en människa har gjort. Vi kan ju knappt hålla reda på vad vi själva har gjort. Och så mycket mindre då när det gäller några andra människor. Och som sagt, det där är svårt att vara så exakt med. Det är bara så. Ja, och de här olika juridiska tvisterna, de pågår naturligtvis. Och det kommer att bli dramatik även inom det, på den juridiska sidan naturligtvis. Sen frågan är hur själva brytningen går till, alltså om det här går att ta utan att hålla på med så att säga militära instanser. Det får vi ju se, alltså om går det så går det, annars gör det ju inte det, då blir det det. Det kommer inte bli att Donald Trump ger sig på det sättet. Det finns ju liksom ingen anledning. Det är ju liksom ingen diskussion om det har förevarit fusk eller inte. Alla som sitter och tittar på det här klippet, du vet ju det. Liksom. Jaha. Ja. Och alla som sitter och tittar på det här klippet vet ju liksom att undrar hur det är här liksom. Ja, kan man undra. Ja. Men eftersom Carl Bildt och George Soros, eller rättare sagt Carl Bildt och David Petraeus, lämnar, ja, så att säga, understöd eller logistik till, eller bistår George Soros med logistik när det gäller röstfusk i Restjugoslavien där. Ja, då ligger det ju lite i farans riktning att det kanske man har hållit på något här också då. Kanske. Ja, nej, men ja, det är som det är helt enkelt. Och för att komma tillbaka till det här med McCarthy som träffade FBI i fredags tillsammans med Nancy Pelosi, så är det väl så att den här herr Swalwell och den här kinesiska kopplingen blir så att säga startskottet för att börja rensa i det här. Och där har man ju då ett sånt som Mitch McConnell till exempel. Det är hans fru är kinesiska, och naturligtvis Kina har ju en lång tradition att bli exploaterad av den djupa staten, och har ju så att säga om inte annat lärt sig den hårda vägen hur det här går till. Och de har ju naturligtvis inte varit sena att använda det på USA. Men då ska man ha riktigt klart för sig att de kineser det här handlar om, det är ju inte vad säger, kineser i största allmänhet hit och dit, utan det är ju då kinesiska miljardärer, och de kinesiska miljardärerna, de är ju som sagt vad de är. Och Kina är jättekorrupt, helt säkert. Och om man ska hantera den typen av korruption på den typen av skala, då vill det fan till att man vet vad man ska leta. Och det kan man väl säga så här. Xi Jinping kan man säga mycket om, men att han skulle vara oinformerad om den djupa statens förehavanden i Kina under de senaste 50 åren, det kan du bara fetglömma. Jag skulle säga att det är svårt att tro att det finns så många som kan det där bättre än vad han kan. Men då är det ju också så, eftersom det sitter så otroligt djupt där, så krävs det också någon som har en otroligt djup kännedom. Det finns inga byfånar som kommer inseglarna från vänster och inte ens känner till att det finns då, så att säga, en parallellstruktur eller en underliggande styrande struktur. Och som ska hantera den problematiken. Hur skulle det gå till? Jag menar, om rättssystemet till och med är gjort eller skapat för att upprätthålla det här systemet, som i Sverige, med ja, så att säga, den svenska förvaltningen eller Stockholmsbyråkratin. Jag menar, lycka till.
Har man ingen koll på hur det här fungerar inuti, då har man ju inte det. Man måste veta att det var svängdörrar mellan försvarets materielverk och försvarsindustrin. De gick hit och dit och blev befordrade för att vara på det andra stället. Jättekonstigt liksom. Utskickar man en överste löjtnant. Ja, och sen när han gjort vart i privatindustrin en stund, så kom han tillbaka och fick bli överste. Det var ju märkligt. Hur kom det sig egentligen? Alltså det har varit en symbios, en sjuk symbios i det här som har varit hur länge som helst. Och det måste man förstå. Det går inte att, den kan inte städa ur, ingen kan städa ut om man inte vet att den finns och hur den verkar. Det är ju liksom, det är bara så. Det måste finnas någon form av grundkunskap i det här för att man överhuvudtaget kunna adressera de här frågorna såklart. Det är ju som inte, de vet ju inte ens vad de ska leta annars. Och det är många som tycker att det är bara att köra liksom. Det är ju inte det om man tänker efter. Ja, men man måste ju vara insatt i frågor som man ska hantera. Och hur fan har man blivit det om man inte har sett dem? Och förstått dem? Det går ju inte. Alltså Donald Trump måste ha varit på Epsteins ö. Men han behöver ju inte hålla på med dåliga saker för det. Men han måste ju varit där. Han måste ha varit där. Han måste titta. Och jag åkte till Kanalöarna en gång. Ja, det var väl inte så, det var ju på 80-talet, men ändå. Och jag vet vad det där är. Därför vet jag vad det är, för jag har varit där och tittat. Och ambassadören i Stockholm från Kina. Han tycker att ingen från Sverige får lägga sig i. Nej, det är bara så. Han återkommer i en intervju i Expressen. Återkommer alltså ett antal gånger till att Sverige ska inte lägga sig i. Nej. Den senaste tidens svårigheter och så vidare. Det är ett inte alldeles otydligt tecken på vad det är som händer just nu. Man kan väl säga så här att det är århundradets skandal som står inför att få skynket bortdraget och ljuset från verkligheten och belysa spektaklet. Och Bidens inblandning i Uranium One-affären, den är lite underskattad tycker vi. Och den sitter ihop med de kinesiska energibolag som skulle bli kontorskollegor med familjen Biden då i House of Sweden. Och det är ju lite sådär kan man ju tycka. Och det innebär ju att Obama, Biden och Clinton och alla de här är djupt inblandade. Det går liksom inte att komma ifrån. Och sen är det väl frågan om då hur mycket de har så att säga förhandlat om i åtalseftergifter i det här. Det gäller naturligtvis samma sak för den djupa statens vidkommande. De som tar sig an det här spelet vet hur man spelar spelet. Annars låter man bli. Man får inte vara dum i huvudet. Och det innebär att det första de gör är naturligtvis att infiltrera det här. Det här ska genom söndring funka åt båda håll. De vore idioter om de inte gjorde det. Det är klart. Och de här människorna är egennyttiga. Det å sin sida innebär att de kan köpas lättare. De drivs inte av högre ideal. De kommer att sälja sig för sin egen nyttas skull. Helt garanterat. Något att tänka på i det här. En annan sak att tänka på, det är ju så att säga det värdeladdningsmässiga innehållet i informationen som medierna nu trycker ut. Det är viktigt att komma ihåg nu. Och när Donald Trump då gör utfall då och säger att John Bolton där, han är då den dummaste människan i hela Washington. Då ska man ju tänka att då har jag ändå utsett honom till nationell säkerhetsrådgivare. Och kan man väl säga så här, är det betyget han är beredd att sätta på sitt eget omdöme? Eller är det så att John Bolton faktiskt bär vatten åt
Donald Trump i och med sina, vad ska vi säga, rätt så kraftigt eller sin rätt vulgära retorik då, kan vi säga, typ sådana där saker som att vi borde bomba Iran tillbaka till stenåldern och, eller smula sönder till en hög grus, eller det är liksom inte så där, det är inte skitseriöst om man säger som så. Och man ska inte ha kollegieblocker med sig och skriva då, liksom ett antal soldater. Alltså, han är en riktigt kvalificerad lögnhals. Alltså, han ljuger flytande där, det är helt säkert. Och han gör det grymt bra. Alltså, han gör det så bra så man kan spela den här typen av strategiskt opinionsbildningsspel på det sättet. Uppenbarligen. Det är bra. Och någonstans så blir det ju återigen det här att valfusket i USA måste till. Det går liksom inte att fälla folk för valfusk, och när då man nekar prövning i olika instanser på grund av att man då tidigare då i vart fall skulle man hävda då att man skulle ha lämnat in de här för ett antal månader sedan, och det är ju liksom rätt så svårt att hävda då det begångna brottet då ett par månader innan det har hänt. Det här blir ju någon form av luddig och konstig situation naturligtvis. Det måste ju så att säga alltid finnas, ja, rådrum eller på så här, men alltså det måste ju finnas en tidsträckt som sträcker sig till att så, i händelse av uppdagat valfusk så måste ju så att säga det kunna hanterats enligt rättsliga principer. Att det inte gör det ska nog inte nödvändigtvis ses som någon helt utpräglad tillfällighet och slump, alltså. Att de här rätt konstiga tidsramarna, och det i sin tur då, ja, nu tror man inte ens på valresultat. Foliehattarna ska, gör inte det då, och skriver man då i svensk press. Nej, jag gör ju inte det. Det kanske är dags att skrika som Gert Fylking, äntligen, helt enkelt. Och ja, det är Hillarys hackade mejl är ju naturligtvis en rätt så tråkig historia för den djupa staten, det förstår väl alla. Och vad Pentagon gör samtidigt, det flaggar väl eller pekar väl för att man skulle kunna tänka sig att man får det här i någon form av mer civilrättslig ordning, men som sagt, det återstår att se. Det är ju lite oklart det här med, ja, dueling electors då, hur det egentligen är möjligt. Det kan ju fördröja i tid, men, och tid är ju det som behövs nu i och för sig då, därför att det är ju det som kommer klarlägga, för det är ju en rätt så omfattande bevisning som ska in då i de här rättsliga sammanhangen. Men det är svårt att tro att det ska dra ut på det här så lång tid. Att för någonstans i bakändan finns ju också det här risken att innan Antifa och Black Lives Matter och den här typen av strukturer är borta, så kommer ju naturligtvis de kunna användas. Men så att säga, de säkraste tiden för att undvika det, ja, och det har man ju då alltså den 25-26. Och det är, ja, det är väl en avvägning man gör då, och det är svårt för någon annan än de som sitter på besluten här i de här frågorna att fatta det beslut som, eller så att säga bedöma vilket beslut som är bäst. Alltså det, de har förmodligen det större underrättelseunderlaget. Det kan vi nog utgå ifrån. Och ja, det var ju som sagt, det var ju lite larvigt det där med att beskylla ryska hackare, och av det skäl, det är ju så att eftersom hela den grejen avslöjas som en bluff, så kanske man, och det här med hackningen också då är en bluff, då kanske man inte ska säga att man ser att det är samma hackare som har hackat när det förra inte var någon hackning av ryska hackare. Det blir ju lite tokigt. Alltså den konsekutiva ordningen blir liksom ingen ordning, det blir en oordning. Ja, det kan inte vara så då. Det kan inte vara samma om det inte var. Nej. Men de kanske dök upp, jag vet inte. Nej, men det blir så dumt liksom, så att vi kan inte, det blir skitlarvigt. Ja, Xi Jinping, han har den här Geng Biao i alla fall, och det är bra att komma ihåg det där, att Geng Biao är ju liksom en tung gubbe, och
ja, han vandrar igenom det kinesiska systemet det här, och hela den kommunistiska historien här är ju någonting annat än vad vi har fått lära oss. Och det är inte så att den här djupa staten i Kina dök upp på senare tid. Ja, så var det ju inte. Det var ju så att den här Geng Biao, då, det här var ju den hårdaste tiden här och han var i farten. Det var ju han som såg till att Ericsson fick komma till och bygga transmissioner eller förse Kina med transmissioner här. Och ja, som sagt, det är vad det är. Helt enkelt. Och eller som kineserna sa en gång när de seglade in i Östersjön för första gången. The Heartland och Western Powers. Jag antar att de menade väl någonting med det. Och en domare från Wisconsin, han tar upp just det här problemet med att det här rättssystemet har blivit djupt infiltrerat. Han drar till med att det är från vänstern då. Men där får man också... Även om folk använder de här, så att säga, polariseringskulisserna, så får man, i det får man tänka till lite här. Så det beror ju liksom på vilken målgrupp, alltså var ska man opinionsbilda någonstans. Det är ju liksom lite av frågan också i det här. Nu kanske inte hans målgrupp är liksom jättemogen för att, ja, tro att det är den djupa staten som har gjort det här, och den innehåller både republikaner och demokrater då. Det kanske inte är så, utan då måste man peka på någon, ungefär som USA måste peka på någon nu. Måste peka på Kina. Det är Kina som är dåligt, fast Pompeo pekar på Ryssland också då. Ja, och det blir naturligtvis, då blir Biden jättepopulär som håller på att åka fast i Kina för alla dumheter han håller på med där. Ja, och dessutom sitter Ryssland och Kina ihop då i det här sammanhanget. Rosatom och det kinesiska energibolaget då. Det ser ju inte ut sådär jättebra kanske, va? Nej. Och i det fallet ska vi väl heller inte glömma då. Ja, Westinghouse, ABB eller ABB Westinghouse i de här kärnkraftsfrågorna. Det är väl ganska bra grej att komma ihåg nu. För det lär ju dyka upp då. Och det är många som tycker att Peter Wolodarski är en... Ja, riktig styggelse, och det kan man ju faktiskt tycka. Och hans agendasättande journalistik, den är vad den är, kort sagt. Och det finns ägardirektiv. Och han vill göra gällande att han är någon slags rättskaffens människa som vill allas bästa. Det är uppenbart att han bär vatten åt enskilda intressen. Det finns ingenting att prata om i den frågan, det är redan utrett. I och med att han säger som han gör, det är privatkontrollerade intressen som styr de publikationer han representerar. Ja, varken mer eller mindre. Och agendasättande journalistik har varit Dagens Nyheters uttalade strategi sedan 2013. Men det är liksom, fattar han inte att alla ser det där? Eller i alla fall att tillräckligt många ser det där för att ännu fler ska börja se det här. Vilket ovillkorligen leder till ett fallande förtroende för Peter Wolodarski och Dagens Nyheter. Det är ju där frågan är. Han kommer naturligtvis, precis som de flesta människor i de här sammanhangen sen kommer göra, de kommer på frågan vem har sagt vad och varför och så vidare. De kommer säga fatta ingenting. Jag är dum i huvudet. Mm. Ja, men du sa ju så här några månader tidigare. Och så här sa du några år tidigare än det. Menar du att du inte begrep vad du sa? Eller? Du sa det bara ändå. Ja. Verkar ju jävligt roligt. Eller inte. Ja, och det här är... Ja, det är vad det är. Helt enkelt. Och Marcus Oskarsson är ju kanske ännu lite värre än vad Wolodarski och Anders Lindberg och Wolfgang Hansson och de här är. Det är helt otroligt patetiskt. Människan som har det mest konstgjorda utseendet på TV någonsin. Han ser helt enkelt inte verklig ut. Han ser overklig ut. Han ser inte ut som han lever i verkligheten. Ja,
Han måste, det kanske är så att det är liksom en projicering hans utseende då, eller något sånt där. För han är så otroligt, så att säga, själsligt homogen. Eller också i den här tillkämpande ytan ett uttryck för någonting annat. Vad nu det skulle möjligen kunna vara för någonting. Vad kan det månde vara? Ja, det kan man ju fråga sig så här. Trump skämmer ut sig in i det sista, allt värre senaste dygnen. Man kan väl säga så här att det, att han ens bryr sig. Joe Biden har ju slutligen vunnit, enligt honom själv, igen. Ja. Det räcker tydligen inte. Det måste till. Alltså, det är svårt att värja sig från intrycket att Marcus Oskarsson faktiskt vet någonting. Och att han har ett otroligt dåligt samvete, faktiskt. Den här intensiteten han håller sig med det där konstgjorda utseendet, det kan man säga så här, det kunde bara hänt i Sverige, alltså. Ingen annanstans, det är bara så. Och ja, det är mycket speciellt faktiskt. Men det är samtidigt lite roligt också, man garvar lite. Och ja, det är dags för sanktioner enligt ryktena då mot Ryssland för de här cyberattackerna, tycker Biden-teamet. Jaha, undrar man ju då, alltså. Det är det dags för, jaha. Ja, ja. Men jag vet inte, ja. Det blev ju plötsligt läge att prata om hackade servrar och Hillary Clinton då i så fall. Det är ju jättelätt att ryssarna som har de här mejlen påtalar att de har de här mejlen. Hillarys mejl, alltså. Mm. För att ha hackat Hillary Clintons dator som hon inte får ha utanför systemet, det kommer ju ingen, kan ingen beklaga sig över det allra minsta hur man vill. Liksom, det går ju inte. Så det är ju lite sådär halvtokigt. Och, men som sagt, det är frågan om vad Joe Biden egentligen har kommit överens om med olika rättsinstanser i de här frågorna. Det måste man faktiskt... Nu måste man börja ställa den frågan helt enkelt. Det är svårt att se att det inte är någonting i alla fall. För det är bara konstigt. Man kör ju inte upp hela det här sämsta gänget som går att hitta på det här viset. Den ena värre än den andra. Och ja, som sagt. Medierna nu är jätteoroliga för att ja, det här maktmissbruket som Donald Trump eventuellt tar till för att förändra valresultatet. Ja, som sagt. Vi får se hur långt rättssystemet räcker i den delen. Det är ju så. Att det blir en rättslig prövning sen om det blir, alltså i form av militärtribunal, det är ju också en rättslig prövning så, men det, samtidigt är det ju så, någonstans måste man gå, någonstans gå i gränsen för när man kan riskera, om nu det systemet blir korrumperat. Det är ju en sån grej som så här lagstiftaren inte har. Så här, det är omöjligt att bygga in säkerhetsventiler och säkerhetsspärrar mot det. Eftersom så här, korruption per definition, det är ju liksom att kringgå regler i det här. Och helst utan att upptäckas då naturligtvis, för annars blir det inte mycket bevänt med. Ja, och det är väl lite sådär, ja, som sagt, människorna som är oroliga nu, det är inte, ja, det är inte de knäsvaga byråkraterna som vi hatar där, utan det är människor som utan tvekan har uthärdat mer galenskap och kaos än någon administrativ tjänsteman i historien, säger Axios. Det är, ja, tråkig historia naturligtvis, men samtidigt är det ju jätteroligt och jättebra, för vi har ju aldrig varit i närheten av något annat. Vi har ju alltid haft den här skiten. Vi har ju bara trott att det möjligen har varit något annat. Och tack och lov är det ju väldigt många nu som förstår att det är ju inte så. Det här är ju något helt annat än vad vi har trott. Och det är bara, ja, det är ju tacksamt. Och som sagt, vi får ju det här lite till skänks då ifrån vår omvärld som kommer att rulla in informationen i Sverige i den delen. Och det är svårt att tro att, så att säga, den svenska djupa staten lyckas låsa ner det här så mycket och särskilt länge och så vidare. Det är alldeles, alldeles för många som fattar alldeles, alldeles för mycket av hur de här
eller hur den här situationen har kommit till, av vilken anledning, vilka som ligger bakom och vad som är syftet. Det blir liksom, det spelar liksom ingen stor roll vad de gör eller säger i den delen. Och alla sådana här fantastiska idéer om att det, ja, då blir det införande av polisstaten hit och dit. Men det är ju fortfarande så att den polisiära delen av samhället, den räcker ju inte till någonting. Den kan ju försvara Borås stad liksom på sin höjd. Det är ju liksom lite där. Det finns inga enorm yta på det här landet. Och det är ju liksom inget svårt för folk som är strategiskt sinnade. De förstår också att de ska hålla på med diversioner och så här. Så att det är liksom, det är en omöjlig uppgift för samhället att hantera. Så faller förtroendet för samhället på det sättet, och då kan det ju vara risk för fria kriget så att säga. Men det är ju ingenting som gynnar den djupa staten. Då kommer det ju istället finnas en hel rad med såna här hurtiga typer som bildar liga. Och sen blir det plundring. Skillnaden kan man säga så här mot tidigare i det här, att då har ju de här ligorna alltid varit så att säga sanktionerade av den djupa staten för att hålla på med etnisk rensning och så vidare och ställa till gruvligheter så att man kan så att säga opinionsbilda medialt kring det här. Det har ju varit själva paradrollen. Men den här gången när den djupa staten inte håller i taktpinnen om det blir så att säga det fria kriget. Jag menar, alla vet väl var någonstans de skulle så att säga, det har de inget bättre för sig när de har plundrat klart så de kan äta, kan de ju alltid åka och leta efter några som de kan skylla på. För så, och så kommer det ju att bli liksom. Men det där, och det fattar ju de naturligtvis som sitter i det här, det gör de ju, det är liksom ingen snack om. Men den delen ska vi helst försöka undvika i möjligaste mån. För det är inget som hämnd föder hämnd alltså. Det är bara det. Det är ingen väg framåt. Det är helt värdelöst kort sagt. Så det kan vi lägga ner. Det här måste gå under ordnade former. Och vi ska försöka ha det, förändringen och förändringsarbetet under så ordnade former som bara är möjligt. Helt enkelt. Dominion-serverna kan inte kopplas upp på internet, kunde vi konstatera. De har visserligen hemsidan där man kan logga in och kommunicera med olika maskiner. Men det kanske inte gills. Vad vet jag då? Trump drar det här vidare då till Supreme Court igen då då. Och som sagt, det är, frågan är vilken rättslig väg som är möjlig. Eller finns det ingen möjlig rättslig väg att få rätsida på det här valfusket? Att svenska tidningar skriver att det inte har varit någon valfusk, det är liksom inte riktigt samma sak som vad en teknisk bevisning pekar på. Det är bara så. Och sen har vi alla de här, ja, så att säga, alla andra sätt som det här valfusket har bedrivits på, och det är ju liksom bara vad det är nu. Det finns ingenting att orda om egentligen i så tillvida. Det är ganska så, ja, Sidney Powell, hon står på helt enkelt och hon sammanställer bevisning i de här olika frågorna, och det är naturligtvis någonting som behövs. Det är helt centralt i det här, och hon är ju liksom ingen kvartsfigur i något som helst sammanhang. Dessutom är hon då alltså utbildad militärjurist i de sammanhangen också när det gäller militärdomstolar. För säkerhets skull då, och som av en tillfällighet är det så. Och allting rullar konvergerande till en form av nåd då, eller nod då. Det är så att Lynn Wood, han var inte så intresserad av att, så att säga, dra tillbaka några grejer han har sagt. Det är bara som det är liksom. Ja, och vill de stämma så stäm då för fan. Men ja, vad ska vi säga? Om man stämmer för förtal då, och det väl kan man ju säga så här, det vad Smartmatic gör i förhållande till Lynn Wood, det är ju det att man spelar en bluff helt enkelt. Han kommer välkomna den stämningen. Det är helt säkert. Och det blir ytterligare ett tillfälle
Det är så jävla dumt till och med. Så man får nästan intrycket av att man har köpt någon på Smartmatic för att göra det där korkade tilltaget. Då om inte annat kommer det ju bevisa sig om det är förtal eller om det är verklighet. Ja, det är bara så. Och det är så dum, det är otroligt konstigt gjort helt enkelt. Men det är i alla fall, det är framme nu, så det är inte mer med det. Vi kan väl säga så här att Ryssland, han tycker att man ska ta hänsyn till de ryska underrättelsetjänsternas roll i att besegra nazismen. Och då är man då speciellt angelägen att poängtera rollen för kontraspionaget. Och det är alltså den instans som har hand om och kontrollerar utländska spioners verksamhet. Och att Sovjetunionen var ja, så att säga, fullt av västerländska intressen då, inklusive tyska då, som hade samverkat med andra intressen långt sedan före 1938, som Josef Stalin uttryckte saken. Det gör ju att den här figuren Reinhard Gehlen till exempel, han hängde ihop med den här Vlasov, och då kommer vi tillbaka igen till de här Helmut Ternberg och sen försvarsattachén då i, han var inte försvarsattaché, men han var sedermera underrättelsetjänstofficer också. Och Kurt Julin Danfeldt då var försvarsattaché. Och de här förehavandena som de har hållit på med, och det här är ju den föreläsning vi har gjort i den saken. Men som sagt, den går att bredda ut. Och nu breddar Ryssland ut det här genom att klargöra det. Vlasov var ju då sovjetisk general och sprang och micklade med nazist underrättelsetjänstchefen, spelade bakom ryggen och så vidare och så där. Och ja, det visste ju naturligtvis kontraspionaget om och hanterade det. Och då håller man fram då för från rysk sida då att man aldrig faktiskt lyckades med att infiltrera på det sättet. Man fick aldrig, så att säga, de effekterna man sökte. Och det var själva anledningen till att, så att säga, Sovjetunionen klarade sig under andra världskriget. Det var just den här Smersh. Och som av en händelse så är det Smersh då, det är ju namnet på den här illasinnade motståndaren till James Bond då, MI6 James Bond. De heter ju Smersh ofta. Det var för länge sedan, alltså 60-70-talen där. Och ja, man kan undra varför det var så, helt enkelt. Och så det fanns ju en del engelsk deltagande i den här lilla klusterklubben som vi redovisar och som vi pratar om hela tiden. Men som sagt, det är inte omvärlden förunnat än så länge. Och ja, det är olika hur många, så att säga, rättsfall som helst, som, eller mycket talan som helst, är det som väcks i domstolar nu i det här. Och det, så måste det vara, och det måste vara, så att säga, ordentlig grund på dem. Det kan inte vara några frikörningar, det går ju absolut inte, och särskilt inte om det är, så att säga, visar sig att rätt eller domstolarna är infiltrerade från början. Då kommer ju det bli jättetokigt. Och det blir som sagt ganska så speciellt det här med när, ja, Coronakommissionens första delbetänkande innehöll svidande kritik. Nu efterlyser Aida Hadzialik, Socialdemokraterna, oppositionsråd i Region Stockholm, en total översyn av Axel Oxenstiernas förvaltningssystem i Svenska Dagbladet. Ja, vad ska vi säga? Det har inte stått så många gånger förut, Oxenstierna, i de sammanhangen. Nej, det har inte gjort. Och där kan vi säga att befinner vi oss nu då. Det sker samtidigt som Saudiarabien stänger ner massor, beroende på den här snabbspridande covid-19. Mm. Det kan man tänka sig. Det måste nog rökas ut lite råttor där nere. Faktiskt.
Så är det. Det har ju varit vad det har varit. Telebolaget heter Saudi Ericsson. Det är ju bara så. Och Saudi har ju varit då motorn för sunnisekteristisk extremism under lång tid sedan 1920-talet. Och ja, vi får väl hoppas att det blir så smidigt som möjligt. Och det är helt säkert att den kinesiska korruptionen inom den amerikanska statsförvaltningen är ljusår mycket större än, eller så att säga, den kinesiska djupa statens korruption av Washington är ljusår mycket större än vad de flesta har förstått. Det är jättestort och frågan är om hur stort det är. Är det någon, var ska man dra en gräns? Ska man gå igenom med allting? Måste man tänka på hur mycket tid, så kan vi spräcka tidsramar? Hur mycket kan vi ta efteråt och utan att de så att säga börjar ägna sig åt skademinimering direkt? Måste vi nöja oss med de här 10 och släppa de där 2,500 för att få igenom någonting överhuvudtaget? Och så vidare. Men det är ju så med korruption, den måste ju vara dold, annars fungerar den inte. Och att det är pressat, det ser vi då på svenska medier. En hejdlös kreditexpansion ökar risken för en ny kris. Och ja, vad ska vi säga egentligen om det? Vi kan väl säga så här att det är inte ett dugg osäkert att Lars Jonung, om man begriper det här att betalningsmedlet skapas genom att bankerna skapar lån, det vet han helt säkert. Och att lånen kostar ränta, det vet han också. Och ja, jag berättade det för honom själv vid tillfället i Almedalen där, för var det över ett decennium sedan. Och ja, han hade inte så mycket att säga om det här med att det är tillväxtkrav i systemet i och med det här då. Och men han visste inte vad man skulle göra åt det. Nu skriver han artiklar i tidningarna, i Svenska Dagbladet till exempel, då han låter som, ja, jag vet inte, alla finansiella kriser har samma orsaker. Ja, hushåll och företag tar lån för att köpa tillgångar som stiger i pris, alltså tillgångsprisinflation, alltså finansiell tillgångsprisinflation. Förutsättningen är låga räntor och en övrigt generös kreditpolitik. Tillgångspriserna drivs upp ofta under lång tid. Men så kommer en vändpunkt. En kollaps där låntagarna inte längre kan hantera sina räntebetalningar och amorteringar. Man bara... ja, ja, visst. Ja. En kollaps där låntagarna inte längre kan hantera sina räntebetalningar och amorteringar. Omfattande förluster uppstår i det finansiella systemet. De sprider sig snabbt till resten av samhällsekonomin. Tillväxten sjunker, arbetslösheten stiger och skattebetalarna får gå in och rädda det finansiella systemet. Ja, som sagt, nu är det ju precis som jag sa till honom då för 11 år sedan, och var det 12 år sedan kanske. Att det här handlar ju inte om att rädda systemet. Det handlar ju om att rädda befolkningen. Jag menar, befolkningen kan finnas utan bankerna, men bankerna kan inte finnas utan befolkningen. Det är helt säkert. Det är bara så. Ja, men den var lite för yvig, eller liksom, lite för fri i tanken för han. Han tyckte det var konstigt, helt enkelt. Han var lite nervös då, såg han lite. Det gjorde han hela tiden i och för sig. Men, i alla fall. Och ja, och så försöker man väva ihop det här allt. Men det här är i alla fall ett tydligt avsteg från vad man har hållit på med tidigare opinionsbildningsmässigt. Nu är det ju så att säga, det här kryper i kapp, man är medveten om det uppenbarligen, och ja, man måste flagga för att man inte är helt bara liksom sitter och tänker vi ska till varje pris bevara bankernas vinster. Ovanpå det idag kommer då en liten så här, ja, historia från Folkhälsomyndigheten, eller rättare sagt om Folkhälsomyndigheten, och det är det här om desinformationshotet. Det är också en sån artikel som det är tecken på att nu är det illa ställt på insidan. Det är ju liksom, man kan inte hålla på att skriva att man egentligen vill ha vrålcensur och så vidare. Det duger inte. Det blir inte ett dugg, tror jag. Det blir helt omvänd effekt. Helt omvänd effekt blir det.
Och ja, vi har ju kommit rätt långt när det har gått dit hem. Det kan vi ju i alla fall konstatera. Ingen diskussion. Och Peking klagar på Washington för det här med kinesiska bolag på amerikanska börsen. Och företrädesvis är det ju Nasdaq det handlar om. Och ja, vad ska vi säga? Vi vet vem som kontrollerar Nasdaq och hur det går till, så att säga. Det är bara som det är. Men det går alltså inte för varken Kina, Ryssland eller USA att göra det här på egen hand. De är hänvisade till att göra det här tillsammans, och även Recep Tayyip Erdogan är med i den delen. Det är bara så, faktiskt. Det är den verklighet vi har nu, och nu står vi framme vid den punkt där, om man ska då välja då och gå över Rubicon, och datumet för det är väl med ganska stor sannolikhet där, så att säga, folk är minst benägna att springa ut och ställa till det. Och som jag sagt tidigare, vad gäller de här militära enheterna som är driftsatta nu då, eller operationella, så är det ju på det viset att syftet med det är naturligtvis den inhemska situationen. Det är alltså inget invasionsföretag på gång från Kina, eller man kommer knalla det in till fots över gränsen från Kanada och såna här saker. Det är liksom inte huvudtemat. De här delarna med den militära aspekten på utvecklingen är helt häpnadsväckande att se i alternativmedierna. Det är en fantasifullhet som, ja, det går inte att göra värre, tror jag, helt enkelt. Man ska in och hämta känslig utrustning i ett hus. Det första man gör det är att blåsa på det där huset i 10 minuter med någonting som skjuter 12,5 mm pansarbrytande projektiler i en omfattning av, ja, över 6000 skott i minuten. Man pumpar in flera ton med metall i det här. Och sen ska man in och hämta de fina plastleksakerna. Ja, det är på den nivån det hela tiden blir, alltså. Det blir liksom inget annat. Det blir bara dumt. Och ja, med det kan vi väl säga att vi har kommit igenom den här måndagen. Och det blir ju inte det sista myset den här veckan. Det är ju alldeles säkert. Vi är som sagt djupt tacksamma för att ni lyssnar och att ni prenumererar på YouTube-kanalen och ber era vänner och bekanta göra detsamma. Att ni stöder oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon är vi djupt tacksamma för, såklart. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och använder lilla sökrutan och hittar alla jobbiga artiklar vi har skrivit under, ja, decennium nu. Sådär. Det är ganska bra och ta sig an den delen nu i det här läget inför julen. Och om vi får ha en liten önskan, så tycker vi till och med att det skulle vara lite bra att vi fick behålla internet och strömmen över jul. Och sen stänger de ner så mycket det bara går. Och folk lyder det och sitter hemma med sina datorer. Och funderar på egentligen vad det är som händer här i världen. Och varför det ser ut som det gör. Det är en ganska bra grej, tycker vi. Trots allt, för det är bara så här att samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Och individen kan bara utvecklas om den börjar ifrågasätta sina känslogrundande värderingar. I någon mån släpper taget om det gamla för att kunna gå vidare i ljuset av verkligheten. Man måste släppa sina vanföreställningar, självbedrägerier och så vidare i det här. Det är hela saken. Och med det så får vi väl tacka för dagen, och så syns vi väl på onsdag om inte annat.